är förbi nu. Nej, jag hamnade på något annat. Åkte och kollade när Torbjörn höll på. Så jag grävde undan en stubbe. Men han var klar. Lite skit och gruta åt, tror jag. Atlas 804. Jag vet hur fort det går. Kanske 20 nu, jag vet inte. Det är väl det han ska gå det. Men så fort det lutar emot, då går han 10. Är någon som vet om det ska vara så eller inte, så kan ni kommentera nedanför här. Han sa när han körde att han åkte på ettan och sen petade han i tvåan. Så det kändes som att han skulle till och växla upp, men nej, det gick ner bara upp. Nu åker vi väl ungefär 10 km i timmen. Det lutar ju inte emot värst mycket här. Det kanske inte är bättre än så. Nästan 17-18 km i timmen här. Nu börjar det luta emot lite grann. Då går det inte lika fort. Han sitter med armarna rätt ut där. Sju kilometer i timmen, full gas. Kan det vara rätt eller är det någon pump som är slut eller är det stopp i någon filter eller? Jag vet inte hur mycket han har tittat på det där. Men det finns absolut ingen ork i maskin. Sin är Altas majstång. I bakgrunden där.
Inte går han fort eller? Så har ni någonting att säga om det så är det bara att kommentera. Jag kanske filmar, ja. Han ska väl svänga in och parkera så kan vi filma maskinen lite, vad han får utrustning på honom så. Ja, så där ser han ut. Så har ni några funderingar så får ni kommentera. Ja, så här ser han ut under huven. Här sitter det några pumpar. Här sitter det någon stor pump. Här sitter ett par pumpar. Mycket pumpar på den här. Ja. Ja, det blev lite mer. Vi ska titta lite på den här. Om det är någon länkage mellan fotgas och handgas där. Om det är någonting där som är slitet. För fotpedalen, den lär ju också vara styra hydrostaten som och det är där som det är något vajsing. Så han kan inte gasa fullt. När han kör han kan han inte gasa fullt med fotpedalen. Men drar han på handgasen, då blir det fullt och sen kan han släppa tillbaka handgasen. Då blir det full gas. Vi ska lyfta på karossen för att se hur det ser ut. Jag håller på att titta hur det ser ut här under. Det är då på den där gaspedalen där då, med vajern upp till den andra. Mycket slangar blir det i alla fall. Men kom du åt och tryck på gaspedalen nu? På golvet eller? Ja, det gör jag. Så där kanske släpp ner. Ja, ja. Ja, rör du sig. Jag tror funktionen på det här sitter under. Man kan ta fram genom att skruva upp den här panelen.